Berätta nu. Hände för mycket länge sedan. Sedan människor. När människorna fortfarande trodde på häxor, troll och drakar. Fel. Ryssland forskade tsar Antonovich. En mycket klok och mäktig tsar. Där bodde också en häxa som hette Baba Yaga. Vad är en tsar? Det är som en kung eller en president. Tror inte människor på häxor och feer längre? Jo, en del gör det. Men man kan aldrig veta. Jag kan ju prata med er, eller hur? Sluta! Vad är det, missan? Pelle och Elvis ska hela tiden tränga sig före. Nej! Jo! Nej! Nej, men mina små katter, inte ska ni bråka. Vill inte ni höra berättelsen om sagan? Okej då. Jo, så är det. Tsar Andronovich hade 6 barn. Anna, Olga, Ivan, Anastasia, Irina och Anton. Barnen fick stränga order att inte vistas i den delen av trädgården där de magiska fruktträden växte. För säkerhets skull hade tsaren byggt ett högt järnstaket runt trädet med en grind som han skulle låsa. Det enda som hade nyckeln till grinden var tsaren själv. Och han bar alltid nyckeln hängande i ett gyllene band runt sin hals. På natten när tsaren, barnens pappa, låg och sov, smög sig barnen ut i trädgården. De hade sett att tsaren tagit av sig nyckeln när han tog sig ett bad. Men han glömde sätta på sig den igen. När han hade badat färdigt, barnen låste upp. Och såg med egna ögon det gyllene trädet. Hungriga! Nej, men är ni hungriga? Då ska vi gå ut i köket och få lite mat. Säkert gott. Vi smakar bara en frukt. Bara en varsin liten bit. Nej, det gör vi inte. Lyssna på det.
Han får så mycket arg, det vet du ju. Han märks säkert inte om vi bara tar en enda bit. Anna har rätt. Hela trädet fullt. Får märker inte om vi tar en frukt. Jag kan inte ens räkna någon. Jag går med på det. Vi smakar på en frukt. Bara en enda. Vi tar en liten in på trädet så att det inte syns. Nej. Nej. Jag vågar inte. Vi tar bara en liten bit. En liten, liten bit. Anton är feg som vanligt. Kom igen, mannen. Det kommer någon. Vi gömmer oss. Thank you.
alla fåglarna allt är frukter. Det kan vi också göra. Ja! Nu berättar vi för mig att fåglarna och frukterna har ingenting till det. Sina slavar. Nu har vi städat och rensat hela dagen. Ja, Sofia. Baba Yaga låter oss inte vila en enda minut. Jag är jättetrött. Kristina, jag önskar att det fanns en enda sätt att komma härifrån. Sofia, det går inte. Vi hittar inte hem. Baba Yaga låter huset vandra omkring på natten. Ja, och plötsligt är vi på en helt annan plats. Och en helt annan trädgård som måste rensas. Våra bröder Karl och Johan är alldeles utmattade. Baba Yaga körde ner oss för att slippa barnsteg. Hade inte varit en abba för vår, spröt upp oss hade inte varit här nu. Det var din idé, Sofia. Du var ju så sugen på Brorsberg och tyckte att vi skulle smita till skogen. Fast de inte fick lämna slottsparken! Nej, det är pojkarnas spel. De spelar ut i skogen så fort vi öppnade slottsgrinden. Jaha, vem av oss öppnade grinden? Inte jag i alla fall! Och inte jag heller. Och nu är vi fångar i Baba Yagas hus och det är ditt fel, Sofia! Det spelar ingen roll nu. Nu är vi där vi är och vi måste ta ansvar för de andra och komma på ett sätt att komma härifrån. Jag vill inte vara här längre. Varje gång jag vaknar är jag hungrig. Jag med. Och sen känns det som jag sov hela tiden. Stackare, vi vet att ni är hungriga. Ingen av oss får äta för mätt. Jag vill komma hem. Tyst, Babina kan höra oss. Det är redan för sent. Vilket oväsen! Ni skriker och för oväsen så mitt hus är försvunnet! Och det flyttar på sig och vargarna är försvunna! Nu är det dags för er att sova igen innan ni ska uppträda för mig! Och prinsessorna till tsarens trädgård. Nu vill ni nog veta hur det gick för tsarens barn när de åt av fruktträden. Vad tror ni hände då? Jag blev rätt må. Jo, de krymptes och blev pyttesmå. Thank you.
ska vi bli stora igen? Far blir jättearg. Det är jag som är häxan Baba Yaga. Och nu är jag jättehungrig. Ser du? Mumsigt! Smaskens! Ni blir nog goda och läckra att äta. Ät inte oss, vi smakar inte gott. Prinsessorna. Men hur ska vi hitta till Baba Yagas hus? Baba Yagas hus är det enda huset med gåsfötter och som kan få flytta sig. Vi lämnar efter oss ett spår. Ät ingenting i Baba Yagas hus, hur gott det än ser ut. Akta er på vargarna. De är Baba Yagas spanare och rapportera allt de ser. Genom att befria prinsar och prinsessorna gjorde barnen en god gärning. Det goda måste besegra det onda. Baba Yaga är ond. Barnen uppfyller villkoret för att lösa trolldomen när de befriar prinsar och prinsessorna. De har levt så länge i fångenskap hos Baba Yaga att de nästan har glömt bort vilka de är. När de blir befriade och väckt ur sin magiska sömn har Baba Yaga ingen makt över dem. Men barnen måste vara mycket försiktiga så att Baba Yaga inte får syn på dem. Vargarna som stryker omkring i skogen är Baba Yagas väktare. Och de rapporterar till henne allt som händer i skogen och utanför huset med gåsfötterna. Barnen börjar sin vandring och letar intensivt efter eldfågels fjädrar som ska leda dem till Baba Yagas hus. Åh, nu är det dags för en tupplur. Mm.
ser jag Baba Yagas hus. Du måste vara tysta. Det känns som vi är anringade. Och nej, det är vargarna. Ivan och Anton är försvunna. De är långt borta. Hon är så hungrig. Och titta, där finns en massa blåbär. Vi ska nog inte äta av blåbären. Men jag får skada väl inte. Nej, inte. Upp med figurerna och skåda. Åh nej, nu har vi krympt igen. Thank you.
sötnosar. Ska du få dansa för mig medan jag sitter och smaskar på mitt godis? Jag drar mig tillbaka och funderar hur jag ska ta och fånga Sara Andronovics barn. Jag känner på mig att de inte är så himla långt bort. Och när jag hittar dem, då ska jag förvandla dem på samma sätt som jag har förvandlat de kungliga barnen. Och de ska få rensa min trädgård och dansa rysk. Godis. Jag älskar godis. Mina favoritkakor. Låt bli, ät inte av maten. Det hör inte.
sent. De har redan ätit av de där godissakerna. Vi försökte varna er så att ni inte skulle äta godiset på bordet. Jag vill inte. Jag vill inte vara så här liten längre. Jag tror inte att det. Vi försökte varna er. Vi försökte varna er. Men så att ni inte skulle äta av godiset. Hur ska vi bli? Hur ska vi bli stora igen? Hur? Och hur? Hur ska vi komma härifrån? Tysk! Nej, men låt dem gråta först. Får vi höra det? Tysk! Vilken drabbar jag och vargarna? Jag vill inte vara så här lite längre. Utan mössarna. Ni har uppfyllt er plikt och löst trollningen som vilade över den kungliga barnen. Vi hjälpa er över minnen och sen blir ni stora igen. Så ska vi festa på godsaker som är inte förtrollade. Thank you.
kommer att fika ute. Vi håller på att brygga kaffe. Vi kommer att duka det där ute, för här inne känner ni er lite trångt. Jag ska duka.